är det dags. Kom igen, Amy! Ja! Oj, oj, oj. Här kan bli frågan om 5, 6, 7 poäng. Man ser taggningen. Är ni taggade, Emma? Ja. Vi kör igång. Deras första minut börjar nu. Svensk. Moln, träd, ja, vind. Så, vinden. Vind och... Vågor. Vind och vågor. Vind och... Vinden simmar i vågorna. Vind. Hus. Vad är det första? Solen. Sol, vind och vatten. Ja! Svensk, Amy. Nu är han ett litet djur. Hund. Ja, en annan typ av... Han är mer en... Katt. Han är mer en... Ja, nästan. Han är mer en... En liten... Räv. Ser det ut som? Ja, just det. Tack. Ja. Jag räv kunde. Skuttar. Ja, räven raskar över isen. Ja, det var den bra. Svensk. Upp över mina öron. Ja! Jag, du. Du är gammal. Du gamla. Du gamla, du fria. Ja! Engelsk. Varulv, werewolf, sleeping. Ja, sleep. Sleeping, wow, sleep. Scream. Vad är hon första djuret? Warwolf. Warwolf roar. Ja! Nej, jag var den. The Lions in the night. Fyra lika. Var det 9? Ja, det var det. Jag lovar. Det var det nu. Lovar du det? Ja, eller jag hoppas det. Det var inte 5 för 5. Det är därför detta kallas minneslucka. Ja, ja, ja. Det är här, det är raffinerande. Okay, okej, 9. 9. 9. Nu kan ni inte sjunga All by myself dock. Så måste vi sjunga något annat? Nu ska ni sjunga något annat. Ska jag? Beat it! Ja, då säger någonting. Jag vann ju något. Han sa ju det. Beat it! Beat it. No one wants to be. Oh shit, man. Show me how my big dog is not right. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it. Beat it. Där ligger hon, våran vackra kronprinsessa. Ja, just det. I always feel like somebody's watching me. I always feel like somebody's watching me. Bra! Ja. Absolut, det är helt rätt. Ja. All you people, can't you see how your love affects me, our reality. Every time you're down, you can make it right. And that makes you larger than life. Every night in my dreams, I see you, I feel you. Åh, det här är ju... Kan den? Nej, för fasen, hur kör du? Every night in my dreams... Och refrängen går... Near far, wherever you are, I believe that the heart does go on. You come to look for a king. Morgan är ju vrålsnabba. King, men... you come to look for a king. You are the dancing queen. Ah. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, you can dance. Abba, ja. Helt rätt. Bra. Första är början. Pass. Pass på bransans intresse. Poker face. Lady Gaga. Ja, Lady Gaga. Bra. Mera mål. Markolio. Ja, jajamän, bra. Snyggt. Avundsjuka. Lady Gaga. Ja, jajamän, det är bra. Pass. Pass på från det.
Nej, pass på lille Susie. Pass en gång till. Pass på Rolling Stone. When I get to Oregon on you. Ah, pass. Pass på Duffy. I am beautiful. No matter what they say. Words where Rihada. Pass. Don't know every high and every low. Ah, tack. Pass. Pass på Tommy Singer. Det är tiden nu. 4 poäng. 4 bra.